Med den här videon vill vi introducera OER Canvas och hoppas att vi kan stödja skapandet av öppna utbildningsresurser. Vi försökte räkna ut de väsentliga hörnstenarna och presentera dem tydligt på ett papper. Hela arket är tillgängligt för gratis nedladdning under en öppen licens. Fokus ligger på själva lärresursen. Vi differentierar först efter typ, det vill säga vilken typ av det planerade lärobjektet ska vara. En lärobok, en animation, ett arbetsblad, eller till och med en hel online-kurs. Målgruppen bör då definieras, det vill säga, vem vill du nå? Nästa steg handlar om de faktiska lärandemålen och du bör beskriva vilka förkunskaper som krävs. Tanken är då att grovt beskriva inlärningsresursen, kanske göra skisser och anteckna vad den ska innehålla. Det kan finnas flera komponenter så att man kan skapa resursen, andra bilder, sekvenser eller egna ljudfiler och så vidare. Detta kan noteras i tabellen och även när du behöver stöd. Därefter bestäms licensen för objektet och hur korrekt den ska tillskrivas. Och eftersom vi av erfarenhet vet att små saker ofta förbises finns det en kolumn till höger om ”Glöm inte”. Det är bara att läsa igenom och se om något mer ska läggas till. Efter att allt detta har övervägts är vi säkra på att du kommer att gå in i ditt OR-projekt väl förberedd. Vi önskar dig lycka till